Så var det. Så var det. 2-2 i hörnor. 0-0 i mål. 11:e minuten. Robin Sundin i mål. Hammarby tar ledningen i den 11:e minuten. Robin Sundin med andra hörnmålet för säsongen. Hammarby en kontraattack då. Efter farlig hörnan. Ja, det är bra lirat och det är jätteläge för Hammarby som utökar Jesper Jonsson till 2-0. Där han Falun inte riktigt ställa om. Robin Sundin som slår in hörnan här från höger. Det är en variant där Jonsson stoppar, gör som kull. Och... No, Erik Stor, Erik Stor var det, ja. Fagerkö mot Bergström. Ja, bra räddning! Och returen! Ja, Bergström också. Ja, det är riktigt bra gjort. Slarvade Gilliam på sin sida för Hammarby som dock är väl samlat försvarsmässigt. Falun fyller på här. Kommer till skottläge in igen och han släpper retur och där kommer reduceringen för Falun. Ja, han är snabb att hugga på returen där. Var det då? Nej, jag förstår. Oj. Här kommer Fagerström. Det där gör han bra, Fagerström. Men han bränner den också. Han har missat en straff och 2 frilägen och ni ser reaktionen för Fagerström som... Ja, nu kan han ju ta ut. Absolut. Så där de kan ha någon liten halv akilles på dem där. Nu ska vi foka här på Hammarby-anfallet. Jonsson spelar fram och det är skickligt spelat och det är 3-1 ska jag säga för Hammarby när Tom Nyström får göra mål. Det är snyggt. På tränarkonferensen i somras också gällande attraktiv bandy, hur man spelar på ett positivt sätt för att få folk att välja bandy både som spelare och åskådare. Där är ju ett prov på attraktiv bandy när David Pizzoni Elving pangar in 4-1 på det där viset. Finans och hörninslagare här från höger. Och skottet i mål för Kristoffer Fagerström i ny klubba. Ser ut som en så ganska bra. 10 sekundmeter, vår kameraman, han stod som vanligt i sin skjorta och hästjacka. Här kommer Falun. Och där kommer målet också. Min sann för 5-2 reducering, viktig sådan när han lurar. Vad ser ut Hammarby som ju är i poängbehov sett till att laget ska kunna vara med i toppstriden. Nu kommer Jesper Jonsson i ett friläge direkt och gör mål till 6-2 också, sitt andra för kvällen. Och oerhört tung start då. Säger de laget. Det känns som Hammarby har gått lite lägre. Nu är det lite misstag. Ja, så bollen fram och då blir det ett friläge helt plötsligt för Falun. Och då kommer reduceringen också till 5-3. Nu närmar de sig Falun, absolut. Och gör en match av det här. Det är försöket. En hel del elitserierutin i Sandviken tidigare. Här kommer Fagerström fram. Han är revanschugen. Ah, och det där är ju en prestation som är det läckraste vi har sett ikväll. Ja, verkligen. Senaste målskytten för byn. Ja, där kommer reducering till 7-4. Ja, därför kan han inte sitta på bänken. Nej, det är bollen för undan. Det går bara 2-3 sekunder kvar innan Adam Jokinen blåser av den här matchen. Det gör han nu. Det blir 7-4 för Hammarby mot. Vikblad och så runt hela vägen. Spetter upp den i taket. Rassel i nätet. 1-0. Mäte, bra läge här nu. Mycket fin räddning. Jonsson, mycket bra läge igen. Släpper bakåt upp ett mål. Jonsson igen. Vilken vackra passning. Mäter tar sig igenom. Det blir mål till slut ändå. Även Hammarström. Det var nog Tisen som gjorde mål. De är väldigt giftiga just när de kommer i de här lägena. De här spetsspelarna. Kommer det bra läge igen. Och det är 3-0. Nu är det Mäte. Thomas Mäte gör målet. Än så länge, men tempot har gått ner lite grann nu. Vilken känsla, vilken nedtagning. Lägg in i stolpen. Jättestyrka sen när det börjar dra ihop sig i matcherna. Ja, Hammarström får in den här på något sätt. Ingen jättereaktion där, men... Såg ut som han gick nästan mellan benen på... Inne, alltså minus 29 i målstatistiken. Bra räddning av Persson. Jag tänkte... Allt stängt.
Bra passning till Kumpaja. Straff. Här har vi det. Mycket fint tillslag. Det rasslar i nätet. Ja, Svensson satt, har ingen chans. Satt säkert. Mycket fint träff i bollen där. Då var det de där bak och de där framme. Nu kommer Thomas Mäte. Gunga tar sig igenom. Ja. Oj, oj, oj. Vad snyggt. Ja, vilket mål! Vilket bandymål Edsbyn gör. 5-1. Igen. Mycket bra passning. Fin passning där. Persson tar den där. Fick du bekräfta att det var första elitseriemålet. Bra passning ut, fin fart, bra läge här nu. Försöker göra det snyggt. Ja. Det blir mål till slut. Osjälviskt. Bra skott på mållinjen, tryck in bollen. Ja, det blir mål. Edsbyn håller inte riktigt med om att det ska vara godkänt. Nej. Men det blir mål. Ja. Kunna växla upp sista 30 minuterna. Kommer Kumpa igen. Som är en duktig spelare. Han har ju det som krävs. Oh, ja. Oj, vad fint. Söre. Det är mål. Mål igen. Riktigt snygg prestation att ta Kumpa. Ja. Och fint att ta sig förbi. Dansa bara förbi. Det är lite för mycket. Det blir straff. Sitter lågt till höger om Erik. Mycket säkert. En väldigt fin slagen straff. Sätter fart. Ger is till Buval Jonsson. Fin passning. Oj. In. Oj, vad fint han gör det. Rädda på mållinjen. Vi vågar ta chansen också och visa att och tacka för förtroendet. Mäte. Åh, det är mål! Det var nog han tog på skridskon på svensk, tror jag, och styrdes in. Det var med på kanterna just nu, jag tror. Oj. Ja, en riktig raket upp i nättaket. Ja, precis. Tänkte säga det att det är väl ett läge nästan att det blir en hörna nu som matchen. Gick glad igen. Klubba skridskon snyggt, tar sig förbi. Bra balans, bra koordination, bra passning. Hammarström försöker med backhands. Oj, vilken fin boll. Vilken räddning. Han sköt rakt på han i och för sig. Ser ut på något sätt. Betydligt tätare. Och det är svårt att möta ett lag som är så pass spelskickliga. Oj, vad snyggt. Jag vet inte vad Jonas som styrde in. Tomhämta idag. Ja. Tycker ändå att det var en sevärd bandymatch. Helt att säga. Det går runt. Det är inte bara en som är drivande utan det är hela laget. Burvall Jonsson i första halvlek var ju väldigt duktig på mig. Ja, så får man ju